Hockey Allsvenskans highlights presenteras av Svenska Spel. Stjärnljuset när vi går in i den första duellen som kan bli fem. Det handlar om att ta fram motståndarna till Karlskrona. Timrå i fulltaligt. Filip Johansson kastar iväg ett skott och så retur från Haukeland. Och då nyper Knuts in 1-0 för Leksand efter 3:26. Jonsson tittar upp, finns inga passningsvägar, håller han i istället. Timrå som har pratat en hel del om att komma med det här trycket in mot kassen och gör det också. I nummer 1, överläge, powerplay, det är kvitterat. Filip Hollander. Nu har ju Pietta Miller och Rittola fått vila lite grann. De spelar ju inte någon boxplay så de borde vara fyllda av energi och kraft. Passningen från Rittola fram till Ollas. Ollas! Och det kommer att bli, vadå? Blir det straff av detta? Det blir straff. Här kommer möjligheten för Porsberger. Och sätter den distinkt. 2-1 Leksand. Johan Porsberger. Kliver Dahlroth fram. Dahlén. Håller i pucken och går in. Nästa stolpen och titta på den här killen. Han gör det oväntade. Han gör det extra. Han gör 2-2 i matchen. Karlsson hade 2-1 och bara snabb replik från Timrå. Varit mer eller mindre 10 år i Timrå. Här skottläget. I mål! 3-2 för Timrå! Kindvall! Ritola och Jättan. Madajski. Madajski skjuter i mål! Det är kvitterat! Visst är det det! Madajski skjuter och det är 3-3 för Leksand. Så tappar Lang pucken och då blir det 3-2 läge om inte Lang jobbar i defensiven. Samtidigt kommer spelare in från utvisningsbåset och det är Park som skjuter i mål!